Hej på er och välkomna till ett nytt avsnitt av familjen Hillner. Denna gången så är vi på Ronnebybrunn i Blekinge och vi har massa skoj. Men innan vi startar programmet så är det en sak som jag vill berätta om som hände på Ronnebybrunn. Det var en liten pojke som hoppade från en sån här trampolinavsats och hamnade i vattnet och kunde inte simma. Lova ser detta och gör Vilda uppmärksam på det. Och Vilda simmar dit, får tag i pojken och hjälper honom upp till kanten där en badvärd hjälper till att få upp honom då. Han klarar sig oskadd, vilket är jättebra och tur. Och vi är väldigt stolta över Vilda för den här insatsen. Även om det är självklart för många av er där ute så är det jätteviktigt att man inte släpper sina barn i pooler och vattenområden om de inte kan simma eller har åldern inne. Vi måste ta ansvar för våra barn. Vi kan inte vara distraherade av massa andra saker. Och jag tycker att eftersom de här incidenterna blir vanligare och vanligare så måste vi som föräldrar och vuxna påpeka för vuxna som har barn i vattnet att de måste vara uppmärksamma och inte hålla på med massa andra saker hela tiden. Nog om det. Vi har massor med tittare varje månad, nästan 20 000, vilket är fantastiskt kul. Och vi hade varit jättetacksamma om ni klickar på den där prenumerera-knappen. Och när ni har gjort det så klickar ni på den gråa klockan så får ni ett litet meddelande när vi har gjort nya avsnitt. Och den här prenumerera-knappen är gratis och det betyder väldigt mycket för oss. Vi får massa olika funktioner på YouTube att jobba med när vi har fler prenumeranter. Så det får ni gärna göra. Och så gör vi en tumme upp på det här programmet. Nu kör vi. Det är varmt men ändå kallt, speciellt om man är badkruka. Var det varmt? Ja, ärligt. Nu ska vi upp i ett hopptorn. Eller nej? Jag vet inte vad vi ska. Vi får se. Ja. Kan du berätta var vi är någonstans? Vi är på Rönnebo. Rönneby. Ja. Har du skoj då? Ja. där bor vi. Ja, hur tycker du det här på Rönnebybrunn? Det är jag. Jag tycker det är jättenice. Varmt i vattnet. Solen är framme. Nu är det inte så mycket folk. Ja, men jag måste ju säga att de lyckas ju faktiskt att man får den här utlandstjänsten. Ja. De lyckas ju faktiskt med det. Ja. Det tror jag inte, men det gör de. Och det är ganska nice faktiskt. Det är nice. Så, nu så ska vi prova de här cheddar-syrliga päron/ostbågebollarna som vi köpte. Ja. Spännande. Kan du sätta? Lukta. Lukta. Oh! Man kan inte ha päronsmak. Kan, varför kastar du allting på golvet? Det luktar jättebajsigt. Åh, oh, det luktar päronbajs. Man kan inte ha fruktsmak på... Åh, oh, det här kommer bli vidrigt. Lova, du börjar. Du börjar. Okej. Okay. Vänta lite. Vänd den om. De måste ha gjort det här på skoj. Vänd den om. Det luktar illa redan hit. Jag får se. Kikbals. Cheddar och syrlig päronslash. Alltså de måste ha varit jättepackade när de kom på det här. Nu ska Villa
smaka. Vi ser hur det går. De kanske är godare än vad de smakar. Alltså, de var inte så äckliga. De var inte så äckliga. De bara luktar pekka. Ja. Jag får en också. Smakar inte ens pär och slush. Nej. Smaka. Ja, nej, jag vill inte smaka. Jo, du får också smaka. Jaha. Inte så äckliga. Jag är kräsen så. De var ju goda och så. Men nej, nej. Nej, nu eftersmaken. Nej. Åh, alltså, liksom... vad gott. Jag måste ha vatten. Smaka. Öl. Det luktar på öl. Öl i eftersmaken. Jag gillar inte öl. Nej, det var yckligt. Ska du smaka en? Ja. Det, det är bara kul, Lova. Smaka en. Ja, päronsyra. Lova vågar inte smaka. Hejsan och välkommen till Vildas Spa Resort. Men gå inte. Ah! Ser du hur ren du kommer vara efter den här? Ja, vad äckligt. Jag har redan snor i näsan och du bara lägger på ännu mer. Men gå inte. Det är skitäckligt. Men varför har du... Jag vill inte ha det i näsan, Vilda. Nej, du får inte komma in. Åh. Åh, nej, jag fick ju håret. Nej, vill rosa glas. Rosa glas. Fick du det? Tyst. Så. Klar. Jag fick i håret. Fick du ansiktsmask i håret? Varför har pappa en svart näsa? Jag vet inte om det. Det ser inte klokt ut. Vad är det? Ja, vad ska detta göra då? Det kommer att dra bort dina pormaskar. Ta bort Blackhead mina... Blackhead peel off mask. Pormaskar. Det gör så ont att dra av. Killa, ska jag äta din glas? Det gör så ont att dra av. Jag väntar, jag längtar. Killa. Hur många glassar har du ätit? Igår åt jag till 15 plus den där stora glassen. Okej. Okay. Tror jag. Eller 10 plus den. Det visste inte vi, för det hade aldrig vi godkänt. 15, alltså 15 glassar igår? Jag tror det. Okej. Okay. Nej. Alltså 10 sådana här små. 10 sådana här små. Ja, men ändå, det är hur mycket som helst. Mm. I förrgår, när jag väl kom hit, tror jag bara 5. Okej. Okay. Och detta är min andra idag. Ja, ja. Jag älskar all inclusive. Du skyller dig själv. Jag älskar all inclusive. Länge jag låter min näsa torka så tycker jag ni kan gå in och tumma upp den här videon om ni vill att vi ska göra fler häftiga videos. Och gå gärna in och prenumerera på vår kanal. Klicka på prenumerera-knappen och den gråa klockan bredvid så får ni meddelanden när vi gör nya filmer. Var det bra eller? Ja, det var bra. Ja, det duger. Nu ska jag hoppa i din säng. Panik. Kan vi ta bort det här nu, Vilda? Seriöst, jag får panik. Nej, men du var snabbare. Jag får panik här. Jag tycker det killar så jäkla sätter mycket så jag vet inte hur jag ska ta vägen. Men det här har inte torkat än. Det funkar inte. Nej, men ta bort det. Jag vill inte. Det killar så jäkla mycket. Jag kan inte killa på det. Ja. Det är färdigt. Men det här har inte torkat. Jag kan inte bort det. Ta vatten då. Bort. Vad jobbigt pappa, det hade inte ens torkat dig. Nej, men det chillar så jäkla mycket. Så. Gå! Hoppa mamma fram och garderoben och skrämde dig. Det är det hon viskade. Nej. Det är bajs på helvete. Du var en bajskorn. En illa rymdare. Nej! Bajs! Så gör jag. Ja. Kao. Ska jag jula?
Är det någon som knappar in 112 på mobilen så vi kan ringa snabbt? Det går alla. Wow! Nej. Så, ska du köra din uppvisning? Vilken fin dans. Du, hur går det här med att knyta dina skor? Går det bra? Du borde vara med i Idol. Man kanske trillar om man knyter sina skor. Det är för många pannkakor eller? Jag har inte precis en glass. Fint, alltså jättebra verkligen. Ska vi ta och applådera för den här fina? Det blir nice med frukost. Ja, jag älskar frukost. Du är hungrig, du älskar hotellfrukost. Hej, mina armband, det går jättebra. Varsågoda. In till höger hittar ni buffén. Ja. Hoppas de har minikrosanger. Vi får se. Ja, att de har det. Lova vill ha minikrosanger. Vi kollar om det finns då. Ja, då ska man lägga lite så här. Vi hittade en massa gott. Ja, det var en massa gott. Absolut. Nu blev mätt. Ja, det var en massa sådana fröer och nötter. Är det den officiella frukost, hotellfrukostbilden? Ja. Är det bra då? Nej. Ja. Ganska. Jag riggar lite blixtar. Ja, faktiskt. Så, nu ska vi bubbla lite bubbelpool. De har ett jättefint spa här. Det var väldigt mycket folk så vi kände inte riktigt att vi ville filma när så mycket människor var där. Men ett fantastiskt fint spa med stor sån här varmpool och bubbelpool. Och sen kan man boka en egen bubbelpool för vårt sällskap. Det är det vi har gjort nu. Nice. Ska du hoppa i eller? Ja, jag ska hoppa i. Är det många bubblor? Bubblar bara på den här sidan. Nice. Är det nice att bubbla? Ja, jag älskar bubblor. Tyckte du var varmt eller? Ja. Ja. Tycker inte om vattentroppar. Aja baja, man får inte hoppa från kanten. Nu är du utkastad. Är du blir hungrig då va? Ja. Är det? Eller pizza. Eller pizza? Vi ska göra fiskarna nu. Ja, vi ska bli uppätna fiskar nu. Det ska bli spännande. Ja, vi har gjort en gång innan. Ser du fram emot fiskarna? Ja, man måste ha det. Nej, super. Kan du berätta vad vi annorstädes ska bege oss? Ni. Jag kan inte prata. Har du talproblem? Det är svårt att hitta orden när man filmar. Sluta glätta runt. Bryt på höften. Man måste gå upp. Du är den åldern nu, Kava. Var försiktig och vaksam. Du inte bryt på din höft. Ja, vi ska bli uppätna av hajar. Vi ska bli uppätna av hajar. Eller små fiskar som ska äta döda hudceller på fötterna. Mina fötter som ser för jävligt ut kommer bli som ett smörgåsbord för dem. Som kommer bli som en babyrum på sig. Eller så bara dra dem. De behöver inte äta ditt skit. Nej. Äter de på dina fötter? Oj. De är smutsiga fötter. Vänta, jag måste bara... Vänta, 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 mamma.
Men mammas fötter är lite skrynkliga. Det är det de gillar. Det får ni gammal. Hejsan. Hejsan. Har du kurat ihop på dig? Ja, det är mysigt. Ja, så nice ut. Nej, jag vill halvt ägg. Supermysigt. Så, nu ska jag kalla för sin kalv. In med dig. Men det är vad? Det får vi se. 1, 2, 3. Ah! Det var det! Det är fullt med fullt. Tja. Det var kul. Middagsdags. Potatisgratäng och kyckling. Ser gott ut. Ja. Det var någon annan här kalv. Kalvkött. Ah, det är min gott. Middag. Pepparsås. Det där ser inte så där ja, jättemycket ut. Det var fisk i currysås. Okej. Okay. Ska vi smaka allting eller? Ja. Faget köttfärssås kan vi ta. Det är ju smaskigt. Mm. Sen ska vi ta lite drinks. Lite drinkar. Och chilla i solen. Fin kväll. I'm making you smile. I know I am what you need. And boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap. Så, det är sista dagen här och nu så ska vi bara bada järnet och åka rutschkana och plaska till det så på värsta sätt vi kan. Det ska bli kul. Sen är det hemfärd som väntar. Vad skönt att bada lite. Jättekul att bada. Berätta lite vad som händer. Nu ska vi åka den gröna rutschkanan. Nej. Nej, däck. Nej, vi har inga däck. Har du däck? Nej. Nej. Det blir så blött då. Nu blir det blött. Ja, och jag har inte doppat mig. Ska det åka? Oj, vad snabbt. Samtidigt. Så, nu ska Jens göra ett svanfågel. 2.0. Alla Ronneby brun. Är du redo? Är du redo? Ganska högt. Vi får se svanfågelhopp. Jo då, det var lite... känns inte som att jag gjort en sån där jättestor insats, men jag hoppar i alla fall. Ja, men det var lite böjda ben, så egentligen måste vi göra en omtagning. Enligt domarna sa det faktiskt. Att det är väl inte godkänt. Du, fet glöm det. Okej, men det var lite böjda ben. Ja, förlåt. Jag ska träna på det i badkaret hemma. Oj! Oh, ja! Yeah. Tjena! Hallå! Det är som du kopplar. Thank you.
det är jättekul. Vi har aldrig varit här innan. Och det kommer säkert bli här. Det här är jättehäftigt. Okej, nu är det så häftigt. Nu ser det lite skrattare. Pizza. Vill du köpa en sån då? Ja. En margarita. En margarita. Varsågod Ova. Pizza. Smärtsippa. Hej. Så, nu tänkte vi säga hej då från Ronneby brunn. Det här har varit superskoj. Gå gärna in och tumma upp den här filmen så gör vi fler. Yes. Och prenumerera. Gå gärna in och prenumerera på vår YouTube-kanal. Och gå in och kolla på allt busäventyr som vi har på kanalen. Massa avsnitt. Snart 100 avsnitt. Mm-hmm. Hejdå. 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 Hejdå.